Hockey 27 mars 2018 klockan 22.34 Karlstad, Skellefteå har haft matchboll två gånger om. Men man lyckades inte knyta ihop säcken denna gång heller, och ett bortdömt mål kan ha varit avgörande. Det var ett solklart mål, säger tränare Stefan Klockare. Det var i slutet av den andra perioden som Skellefteå trodde att de hade kvitterat till 2-2. Det var rörigt framför Lars Haugen i FBK-kassen och Jimmy Eriksson grävde fram en puck som Per Lindholm sprätte in i mål, men efter en granskning underkändes målet. Det då man ansåg att pucken var blockerad när Eriksson började gräva efter den, för mig är det ett solklart mål. Man såg ju att pucken låg lös, det syns tydligt i bild. Det är klart att detta sidigt, säger tränaren Stefan Klockare och refererar till att matchen hade kunnat få en helt annan utgång. Foto Fredrik Karlsson, bildbyrå Per Lindholm är av samma åsikt, spontant så trodde jag att det skulle vara mål. Men domarna måste ha hittat något som jag inte kunde se. Det var ett viktigt mål, ett viktigt läge i matchen så det är klart att det var riktigt tråkigt för både matchen och matchserien. Det är bara att tugga vidare och försöka glömma det så snabbt som möjligt, säger han. Ni har haft matchboll två gånger om utan att avgöra. Din analys av det är egentligen inte så mycket mer än att konstatera att vi har en matchboll till som ska in. Vi räknade med att det skulle bli en tuff serie från start och det har det blivit, nu har vi chans att avgöra på torsdag. Det gäller att vi kommer ut hårt från början. Skellefteå spelade till sig ett 3-1 övertag i kvartsfinalserien mot Frölunda i fjol, en kvartsfinal som man sedan förlorade med 4-3 i matcher. Frågan är om historien kan komma att upprepa sig, är det något som kan ha satt sig i huvudet eller påverkat er nu? Ja, men det är klart att vi kan lära oss av det. Vi har många kvar som kommer ihåg det från i fjol, så vill vi inte förlora igen, säger Lindholm. Här hittar du guiderna till SHL-slutspelet, här är SDHL-slutspelet, kvalet till SHL, kvalet till Hockeyallsvenskan. Här läser du alla artiklar om ishockey, SHL-lagen, lagen i Hockeyallsvenskan, lagen i SDHL. Här läser du alla artiklar om varje SHL-lag, Brynäs, Djurgården, Frölunda, Färjestad, HV71, Karlskrona, Linköping, Luleå, Malmö, Mora, Rögle, Skellefteå, Växjö, Örebro. Här läser du alla artiklar om varje lag i Hockeyallsvenskan, AIK, Almtuna, Björklöven, Karlskoga, Leksand, Modo, Oskarshamn, Panten, Södertälje, Tingsryd, Timrå, Troja, Ljungby, Vita Hästen, Västervik. 27 mars 2018 klockan 22.34.